Nästa läsuppdrag. Maus. En Pulitzerbelönad bok från 1992 skriven av Art Spiegelman. Visst är det ett intressant namn? Art som är konst, Spiegelman som är spegel, konsten som spegel, konsten som människans spegel kanske. Fundera på det. Det här är en berättelse om förintelsen. Och den typen av berättelser har ni mött förut. Inte minst på förintelsens minnesdag. Jag vill när ni läser den här boken, den här framställningen, att ni funderar över vad i den här berättelsen ni tycker är gemensamt med de andra berättelserna ni har hört och tagit del av. Och om det finns någonting som ni tycker är unikt och särpräglat med just den här berättelsen och vad det i så fall skulle vara. Den här berättelsen är ju en seriebok. Någonting som kanske först på sistone har blivit fullt accepterat i Sverige som riktig litteratur. Men det är det ju. Här har vi litteratur, eller snarare här har vi text och bild som samverkar. Och jag vill att ni funderar över på vilket sätt text och bild samverkar i den här boken. Att ni funderar över när text och bild krockar med varandra, för det gör de kanske ibland. Och vilka effekter det här för med er. Jag vill att ni tänker på det när ni läser och att ni tar med er citat, hänvisningar så att vi kan diskutera i klassrummet om just detta. Jag vill att ni också funderar över metaperspektivet i den här romanen. Metaperspektivet, det är det att den här romanen handlar både om förintelsen, om Art Spiegelmans föräldrar och deras erfarenheter, men också om Art Spiegelman själv när han skriver den här boken. Det är alltså en berättelse som handlar om en berättelse om när det skrivs en bok också. Det här finns också beskrivet i faktiskt ytterligare en bok som Art Spiegelman gav ut. Metamaus heter den. Där han publicerar de intervjuer med sin pappa som ligger till grund för den här boken. Och som också till en del beskrivs i boken. Jag kommer lägga ut en film där författaren diskuterar med en journalist om just Metamaus. Och jag vill att ni funderar över vad berättelsen om att skriva berättelsen tillför i den här boken. Jag har ett särskilt ställe, nämligen sidan 176, som jag vill att ni funderar på och som ni kommer att ta upp på lektionen. Det finns en hel del extra material. Jag kommer att lägga ut flera filmer, bland annat en kortfilm som Art Spiegelman har gjort som jag tycker är otroligt tänkvärd och som man kan koppla till den här boken också. Så titta på extra materialet. Läs boken. Till lektionen ska ni ha med er 4 olika citat. Och då är det ju svårt att citera i en seriebok. Så därför vill jag att ni skriver ner vilka rutor eller serier av rutor det är som ni vill ta med och vilken sida. För här ska ni lämna in till mig. Det ska vara på ett löst papper som ni lämnar in till mig på lektionen. När vi ska prata om oss. Och jag vill att ni väljer 4 stycken avsnitt eller bilder som på något sätt särskilt berör er. För att de är uttrycksfulla, konstiga, upprörande, annorlunda. Vad det nu är. Maus. Det är en bok med mycket djurtema i förstås. Fundera en del över vad de djuren har för betydelse. Ni kan ju fundera på vad svenskarna skildras för som för sorts djur till exempel. Bara en sån sak. God läsning tror jag att ni kommer att ha. Lätt läsning, intressant läsning. Bra samtal ska vi ha när vi pratar om det. Och lämpligt läsgodis. Blir den seglotta.